Dag 16. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Är, och, heter, i, är det. 3, 2, ja, nej. Det här. Det här. En familj, 2 familjer. En familj, 2 familjer. Har. En dotter, 2 döttrar. En dotter, 2 döttrar. En son, 2 söner. En son, 2 söner. Det här är min familj. Det här är min familj. Jag har en dotter och en son. Jag har en dotter och en son. Min dotter heter Marie. Min dotter heter Marie. Min son heter Thomas. Min son heter Thomas. I min familj är det 3 söner och 2 döttrar. I min familj är det 3 söner och 2 döttrar. Mina döttrar heter Åsa och Anna. Mina döttrar heter Åsa och Anna. Mina söner heter Peter, Thomas och Klas. Mina söner heter Peter, Thomas och Klas. Heter din dotter Lisa? Ja. Heter din dotter Lisa? Ja. Heter din son Peter? Heter din son Peter? Nej, min son heter Klas. Nej, min son heter Klas. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.